Vi säger hjärtligt välkomna! en ett avsnitt av Sparpodden med mig och Frida. och Idag har vi ju en gäst med oss. Lauri Rosendahl. Välkommen hit! Tack så mycket! Välkommen! Eh, VD på Stockholmsbörsen och eh, även driver eh, Nasdaq Nordic. Visst stämmer det? Eh? Ja, det stämmer. Och jag tänker så här, du är ju, många känner till dig för man känner till Stockholmsbörsen. Men innan vi hoppar in på det, för vi har massa frågor som vi vill ställa dig kring Stockholmsbörsen. Men man vill ju, man vill ju gärna veta lite. Så här, vaknade du upp en dag i Finland och tänkte att jag ska bli chef för Stockholmsbörsen? Eller hur, hur såg liksom resan hela vägen fram hit ut? Jag vaknade nog inte upp en morgon med den tanken. Äh, du gjorde inte det? <laughs> Okej. <Okay. laughs> Uh, men min bakgrund är ju den att, att efter studier på, på Handelshögskolan i Helsingfors uh, så jobbade jag först fyra år som konsult. Och ett av konsultuppdragen var en fondkommissionär som uh, uh, hade förstått att man måste ha analys, finansanalys. Mm. Och de köpte som konsultering en, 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 en total referensram, system um, och allting som, liksom, hur gör man analys? Vi var konsulter som byggde upp det. Och när det var klart, det projektet, så sa de att vi också, vi skulle också behöva finansanalytiker. Och, och då rekryterade de mig dit för att göra jobbet med de verktyg som vi hade byggt. Mm. Så då, den vägen, på slutet av 80-talet, så blev jag finansanalytiker. Och, sen inom fondkommissionärsvärlden, som ni säkert vet, så, så går det vanligtvis så att först är du analytiker. Om du är hyfsat bra analytiker så blir du chef för analysavdelningen, eller Head of mm. Research. Sen efter en tid kan du bli Head of Securities och så blir du Head of Investment Banking när det kommer in lite M&A, Corporate finance och in, investment management eller asset management och private banking. Mm. Och sen mitt i allt så är du landchef för en investeringsbank som till exempel jag var då för ABB Financial Services och okay. sen för Deutsche Bank no. i Finland och uh, sen Alfred Berry Och så har jag jobbat på Carnegie och på isländska banken Kaupthing. Och efter då lite över 20 år på de här fondkommissionärerna och investeringsbankerna så sen tänkte jag att, vad ska jag sen göra när, när man har gjort det tillräckligt länge. Och då kom den här vd-posten för Helsingforsbörsen som då hade blivit nyligen en del av Nasdaq-koncernen 2009. Mitt i finanskrisen. Ja, just det. Alltså, mm. Du började på Helsingforsbörsen. Ja, jag började och sen... på Helsingforsbörsen och var sju år där. Mm. Ah, okay. och nu var det tre år i Stockholm. Ja. Just det. Uh, ah, vilken spännande resa. Det är ju finans som är ledstjärnan, hör man ju. Uh, och nu är det ungefär tre år på Stockholmsbörsen, sa ja. du. Just det. Kan du inte berätta någonting om hur du kom in på finans Vi tog ett ganska stort hopp, att du bara hade bestämt dig för att bli finansanalytiker. Men, men var kommer intresset från när du var, när du var liten? Eller hur hamnade du i finans det var nog ett intresse för Finans väldigt tidigt. För mig var det liksom självklart som 17-18-åring att efter att uh, gå ut gymnasiet så var Handelshögskolan Men Var det för att du var i en sån omgivning? Nej, var självklart? Nej jag var inte Nej. alls i en sån omgivning. Och alla, de, de flesta tyckte, mina släktingar och familj tyckte att det var väldigt konstigt för de hade väntat, mig, väntat sig mer kanske att jag skulle ta mig in på juridik eller ingenjör. Och Det är det som vi har i släkter. Vi har massa jurister i släkten, mm. på min pappas sida. Men för mig var det aldrig liksom, alltid aldrig... Liksom, jag tror att det är lite moder med det där. Men man ska aldrig göra det vad föräldrarna har gjort, eller hur? Mm. Ja. Utan någonting helt annat. Mm. Ja, just det. Ja, det har ju gått bra för dig, så, så sett. Liksom. Uh, och var, var det först när du började på Stockholmsbörsen som du landade här i Sverige? Eller? Ja, då flyttade jag officiellt ah, okay. över ja. hit till Stockholm. Mm. Ja. Men, men svenska språket har ändå varit med en hel del eh, under tidens gång? Tänker jag, ifrån Alla investeringsbanker som... När jag jobbade på Alfred Berg, Deutsche Bank var nordiska konceptet för Deutsche Bank. Ah, just det. Och Carnegie. Så allt har varit nordiskt. Jag har pendlat in till Stockholm i praktiken varje vecka i över 20 år. Ah. Så, det, så att flytta sen för tre år sen till Stockholm var liksom... Du har alltid jobbat nordiskt? Då? Alltid jobbat nordiskt. Ah. Precis. Ah. Och hur, under alla dina år då, i finansmarknaden, hur, skulle du säga, hur har den förändrats sen du började? Det har ju ändrats en massa. För att när jag började kom in i branschen så fanns det ännu handel på börsgolvet. Mm. Både i Stockholm och Helsingfors, mm. och i London och New York och så vidare. Nu finns New York kvar med mm. golvhandel, man känner på något sätt att de, de har inte riktigt fattat det här med digitalisering. Äh, men, <laughs> men vi har inte golvhandel på Nasdaq i New York. Det är bara New York Stock Exchange som har golvhandel. <laughs> Snyggt men, att du fick in det. Jag visste att ja, du skulle säga det. Men jag tycker att, att det stora som har skett är ju en liksom total digitalisering ja. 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 av hela ja. industrin. Yes. Och, och, mm. och, det där. Och, och den vägen är en, en jätteeffektivisering. Mm. Uh, och sen naturligtvis informationsspridningen är ju helt annan än tidigare. Mm. Mm. Jag menar, all, all information som kan påverka aktiekurser måste komma ut från bolagen med samma. De måste vara mycket mer transparenta kring hur det går för dem, vad de håller på med. Ja. Och, och På det sättet så har vi ju en mycket mer effektiv marknad med mycket lägre friktionskoefficienter. Det är ju liksom, det är billigt och effektivt att handla idag jämfört med vad det var för bara 20 år sen. Mm. Vad, vad friktionskoefficient, vad, vad är det du syftar till då? Hela hanteringen av värdepapperskedjan, ja, ända ja. från det du lägger som en placerare, stor eller liten, lägger in en order, hur den ordern hanteras av din fondkommissionär mm. och hur du får ett avslut, och sen hela clearingen och settlement. Uh, och, och där kan man ju säga liksom ja. att jag menar, i den digitaliserade värld som vi lever i, så det är att settlementen med pengar mot aktier sker T plus 2, ja. två dagar efter att du gjort din handel på börsen. Det är ju lite konstigt. Att får vi inte har kunnat det. fixa det, för att det var T plus tre ännu för vad är det, tre år sedan. Ja. Nu är vi i T plus 2 och jag menar i den här digitaliserade världen så borde det ju... Det, borde ju gå det är en, så här. en evighet i... Det är en evighet egentligen i den här världen vi lever i. Men då är min fråga, varför? Kan vi inte... Och när kommer vi få se T plus 0? Vi ska nog få se det. Vi ja. ska nog få se det. För jag tänker, det här ligger ju intresse för Nasdaq också, och ja, jag vet definitivt. att ni har sådana projekt ja. där ni kollar med hjälp av blockkedjeteknik för, ja. för att hitta snabbare clearing. Ja. Men hur långt ifrån är den här tekniken att liksom komma ut på marknaden? Jag skulle säga att, att vi är förbi den här hypevågen. Mm. Var För tre Blockkedja år sedan kanske alltså, blockkedjan ja. var, den kommer att förändra allting och det kommer att ske över en natt ungefär. Ja. Och nu är vi i det att, att tekniken finns. Vi vet hur den fungerar och vi vet vad den kan användas till. Och Det är lite samma som med internet 1995 96 att Sen När folk slutar snacka om det, sen sker det. Mm. <laughs> och nu, nu tror jag att vi kommer in i det här. Vi är i ett hyfsat tyst skede av blockchain. Ja. Och Vi till exempel har gått från laboratorietest och prototyper till att försöka bygga riktiga system och blockchain distributed ledger technology. Och Jag tror att det, det kommer snart. Det, kommer, det börjar smått med små Kanske sandlådor, vad man testar ut i praktiken, den teknologin. Men så småningom, så tror jag att säg, inom loppet av följande fem år till senast följande tio år så ja. har vi nog byggt om våra värdepappersmarknadsinfrastrukturer hyfsat radikalt. Jag tänker, jag. När, när du pratar om blockchain, det är bara en reflektion. Alltså, I sin renaste form, om det blir väldigt utvecklat så skulle man kunna tänka sig att en alltså, blockchain-teknik gör att Nasdaq inte behövs? Precis. <laughs> precis. Uh, vad tänker oj, du om det? Jag, jag tror att om den dagen kommer så är jag nog säkert i pension. <laughs> men, men, nej, nej, men det, det är inte så. Jag vet precis alltså, vad och du menar. Det är väldigt och, och det, spännande det, jobbar ja, så mycket med det. Det är, precis, och det är ja. en av de här bilderna som, som uh, man måste korrigera från tid till annan. För att i praktiken är det ju så att, att det där, om vi tänker på vad en börs gör. Mm. Så, så det där, vi är ju en, en, en plats för, för det första om vi tittar på grundsyftet, för företag som är i behov av kapital, att hitta nytt kapital. Mm. Och för placerare, att hitta goda placeringsobjekt var de kan få en bra avkastning på det risk de tar. Det är mekanismen mm. egentligen. Och sen finns det den här sekundärhandeln, var du kan varje dag sedan allokera om. Att jag gav kapital till bolag A, men nu vill jag kanske realisera den tillgången och köpa bolag B istället- och C och D, och sedan diversifiera min portfölj och allt det där, som ni kan väldigt väl. Uh, och så är det frågan om att vad gör blockchain? Blockchain gör ingenting åt behovet av bolaget att hitta kapital. Och gör ingenting åt behovet av placerare att hitta bla, placeringsobjekt. Men det är ett fantastiskt verktyg. Men egentligen bara en bättre databas. Är det jag och Nej, som ska vara oroliga? Nej, ni ska, min min ni, ska <laughs> vara, ni ska inte heller vara oroliga. Och, och blockchain-teknologin är egentligen inte en realtidshypereffektiv teknologi. Den fungerar inte i realtidshandel. Det är inte där vi heller försöker få mm. den i bruk. Men den är, kan vara ett jättebra verktyg för att få bort friktionskoefficienter i allt som sker efter att du har gjort din affär på börsen eller på någon handelsplats. Mm. Det vill säga clearingskede, sedlementsskede. Var vi i alla fall alla betalar en hyfsad avgift för det att få en affär gjort till slut. Mm. Och Den friktionskoefficienten kan vi minska radikalt. Mm och effektivera det här från T plus 2 till T plus noll i praktiken. Mm. Ja, men för mig så blir både börs och bank, är ju, eller så här, blockkedjan blir verktyget som transaktionerna kan ske genom. Men jag tror fortfarande, precis som du säger, att både banken och börsen kommer behöva finnas där för förtroendet, se till så att systemet fungerar och framförallt vara den här länken mellan. Otroligt viktigt att påminna sig om den här grundprincipen som börsen syftar till och som bankerna sedan också förmedlar den tjänsten. Så att en, en bra påminnelse. Men tillbaka till det här med eh, eller likviddagar. Då. Finns, det någon, eh, finns det någon problematik om vi går ner till likviddag T plus noll? Det finns en massa, massa frågor eh, på vägen och det är ju många som har snackat att, att, att med den här tekn bättre teknologin så skulle vi kunna gå till realtidsclearing and settlement. Mm. Det vill säga att varje affär först till slut bums när affären är känd. Men, men det är till exempel, liksom, då har man inte tänkt till slut liksom, alla nettingeffekter effekter av det att i dagens slut, i dag med den clearing-systematik som vi har, ja, exakt. så clearar fondkommissionärerna bara sitt netto utflöde inflöde i varje aktie. Och om du gör netto, ne, bruttoclearing på varje affär så blir det mycket större penningflöden under dagen som kan vara svårt för våra nuvarande system att hantera. Inte våra system, men liksom bankernas och fondkommissionärernas. Exakt. Så jag tror att liksom, en, en, en Clearing av dagen vid dagens slut är sannolikt det är vad vi kunde komma till på fem års sikt. Ja. Men blir det då T plus 1? Det, det är T plus 0, t... men allt, ja, allt clearas men när dagen efter. är slut. Ja. Ja, men Det är väl rimligt. Då ja. kan man fortfarande föra en aktiebok för dagen. Ja. Och, så och man kan där. göra intraday handel utan att binda kapital varje sekund. Ja. Så att säga. Ja. Otroligt spännande att se vad det här landar i så småningom. Fem till tio år har vi sagt nu. Vi får väl göra en uppföljningspodd. Eh, om några år och se vart det, vart det bar av. Ja, det ska vi Absolut. göra. Men jag tänker också nu när vi är inne på att prata lite teknik och så vidare. Eh, många tänker ju på börsen idag och tänker på högfrekvenshandel. Eh, och, och hur, eller framförallt så här, För ett gäng år sedan så var det väldigt mycket på tapeten att högfrekvenshandlarna tar över. och Sen har väl den där retoriken tonats ner lite. Men vad säger du till privatpersoner som känner att ah, men så här, det finns robotar som agerar på börsen. Jag känner att jag inte, jag ligger alltid steget efter. Mm. För Både börsen och en bank som Nordnet behöver ju upp, upprätthålla förtroendet mm. och en del i det arbetet ligger ju att också då besvara privatpersoners eh, liksom känsla kring mm. hur det här funkar. Så, vad, hur, hur liksom tar du, vilken sida tar du i den debatten? Uh, för det första så, så är det ju viktigt att liksom med både regelverket och tekniken och vår mm. övervakning så, så har ju alla så att säga, samma villkor. Och villkoren att handla är standardiserade. Men det är helt klart att, att med teknik så kan du vara snabbare mm. än någon annan. Och så har det alltid varit. Oh. Ända från tiderna när, när i USA till exempel när du hade råvarubörsen i Chicago och du hade aktiebörsen i New York så fanns det en, ett race i att sälja snabbare brevduvor. Före telegrafen kom. Ja, just det. På riktigt. Det fanns alltså vältränade brevduvor som kunde flyga den sträckan snabbare för att få fram informationen om att när någonting hände på råvarumarknaden, hur ska aktier reagera? Mm. Och Det är ju race har vi så att säga, haft i mer än hundra år. Och, och Det har vi haft också med högfrekvenshandlarna. Och det är helt klart att har du varit en aktiv dagshandlare, Mm. som har liksom tittat på marknaden och kunnat reagera på snabba rörelser, på korrelationer mellan aktier inom samma industrisektor, till exempel i Europa och så vidare. Så Där så är det bara så att människan är för långsam jämfört med vad du kan programmera in på en dator att göra samma sak. Mm. Och fondkommissionären har ju kört sådana här maskiner liksom i sin egen källare redan hur länge som helst. Men sen här under... Strax inför finanskrisen, kan man säga, 2006-2007, så kom de här riktigt proffsiga högfrekvenshandlarna in mm. i USA först och sen in i Europa, som på riktigt liksom byggde mm. oerhört effektiva serverkapaciteter, uh, försökte komma så nära börserna som möjligt och sen programmera liksom effektiva algoritmer för att handla på alla små rörelser. Mm. Uh, oftast med market making-strategier, det vill säga att de ställer pris i marknaden och försöka liksom, vi ska reda på vad du ska reda på och inte bli, mm. göra förlustaffärer. Men det låter ju lite grann när du beskriver det då, som att det här är inte så mycket ni kan göra någonting åt. Alltså, naturligtvis måste vi måste säkerställa att alla har samma villkor. Mm. Och vi har ju säkerställt på det sättet att ingen, ingen kan vara snabbare än någon annan tekniskt in till vår handelsplattform. Så vi har en standardiserat sätt att koppla upp till vår mm. börs och alla får en exakt lika lång kabel, så att alla är på så att säga samma avstånd från börsen. Och, och De flesta fondkommissionärer är idag uppkopplade, mer än 60 procent är uppkopplade så snabbt man kan vara uppkopplad. Så det är också alla nordiska banker och det är inte bara liksom London high-frequency-traders. Och, och Men sen är det ju frågan om att i änden av den kabeln, som är standardiserad och du har en exakt samma hastighet in till vår maskin, vad är den datorn du snurrar och vad är det programmet du har där? Och Där finns ju skillnader naturligtvis. Mm. Och egentligen det du säger är att det här är en naturlig del av konkurrensen. Konkurrensen bland investerarna på börsen. Och Man behöver ha det här i beaktande som privatsparare. Man har kanske en gång i tiden varit den snabba, om man nu var en aktiv handlare som var liksom, eh, mer alert än övriga marknaden. Men nu kommer datorer och också konkurrerar. Precis. Men för en småplacerare som tänker att, att, att jag tror på henne så köpa hm aktier nu för att jag ja. tror att värdet går upp om ett år, så har det ju egentligen ingen betydelse. Nej. På lång sikt spelar du... Utan det ju... För de som handlar inne i så att säga, en minut mm. fram och tillbaka, mm. där, där är konkurrensen jättehård från de här maskinerna som, som klarar av att reagera snabbare än en mm. människa klarar. Ja. Exakt, Men det finns också en viss, man märker i debatten och det har du säkert också snappat upp, att man kan ändå känna som privatperson att det, det känns ändå som att man blir särbehandlad mot maskiner. Det är så lätt ur bara i juridiska fall att peka på, ni gjorde en dagshandlare något misstag på börsen, det finns ju olagligheter som man kan begå antingen medvetet eller omedvetet. Men det känns inte som att maskinerna drabbas av samma juridiska åtgärder. Den debatten har jag snappat upp och, ja. och jag, jag följer den aktivt. och Jag vet att du även gör så. Vad är din liksom, take där? för Vi ser ju hur många privatpersoner får... Nu är det förvisso från FI, de får en bot. Mm. Och det har skett ganska eskalerande under de senare åren. Men man ser inte det här bland maskinerna. Man ser aldrig böter som går till maskinen. Vi har nog haft böter på maskiner också. Ja, det har vi haft. Ja, vi haft. Men det känns inte definitivt. som att det är i samma omfattning. Du får gärna rätta mig om jag har fel. Precis. Ja, relationen är nog... Mm. Du har rätt i det. Att, att Jag skulle säga att de som programmerar maskiner, uh, de kanske vet bättre var gränsen i lagen går ja. och de försöker undvika att göra fel. Mm. Uh, men, men definitivt, här, du... alla, alla har samma villkor. Vi har världens bästa övervakningssystem som finns, som heter Smarts, som Nasdaq också säljer runt om i världen. De, de flesta allra börser egentligen. Ja. Vi har jättehög marknadsandel i alla övervakningssystem i, i världen. Och, och den fungerar med machine learning-teknologi så den lär sig av den handelsmönstren. Och den snappar ju upp det om någon gör olika former av manipulation och så ja. tittar vi på dem och när, no, när vi ser att det finns tillräckligt med orsak att, att, att uh, misstänka någonting så ger vi det över åt Finansinspektionen som sen ger det åt Ekobrottsmyndigheten. Mm polisen att, att utreda. Mm. Så det är ju marschordningen här. Och, och, men all, alla är liksom ställda på samma linje. Det är det viktiga. Jag, tror, jag tänker att det som, som har framgångit när man har diskuterat det här är att det ofta handlar om ganska, när det gäller privatpersoner då, som har, kanske inte känner till egentligen alla mm. gånger att de, gör, ja, att de bryter mot någonting, att ja. de gör fel. Att det kan handla om ganska små belopp och sen har bötesbeloppet från Finansinspektionen varit väldigt stort, Så egentligen, det färgar ju ja. ganska mycket i det här, tror jag. i alla fall. Det färgar debatten, om man ja, kan säga. Det är det. att liksom, Den ekonomiska vinsten i förhållande till boten. Ja. De, de har varit det. exceptionella. Har du en åsikt kring den? Förutom exceptionell du nu. Jag, jag har också reflekterat på samma. Ja. Att, att man tycker väl att det ska vara någon proportion. Mm. Mm. Det finns nya regelverk från EU som också har trappat upp det här de senare åren. Nu kommer jag inte ihåg om det är Mifid, Prips eller vilken av dem där. Vilket också har ju färgat det. Ja. Mm. Så att, men det är ändå skönt att höra att Eh, övervakningen den finns ju där och jag vet ju att ni lägger ett enormt arbete på det. Man behöver ju alltid tänka till, Framförallt om man är en mer aktiv investerare på börsen. Att är jag inom rimlighetens gränser nu och håller jag på med manipulation, att då kommer någon att snappa upp det Precis. och det kommer rapporteras. Ja. Både banken, börsen och FI sitter ju och övervakar. Ja. Eh, eh, det var det första jag lärde mig när jag flyttade från fondkommissionärssidan mm. till börssidan 2009. Och satt och titta på hur övervakningen skedde då på, på våra nordiska börser. Och då sa jag till alla mina kollegor och vänner som jobbar på investeringsbanker att ni ska nog fan sköta er för att ja. ni är Big Brothers watching här. Att, ja. att Övervakningen mm. finns där och mm. den, är, den är väldigt bra och effektiv. Man, men, men man det... måste veta att man gör rätt. Mm. Hur tror, tror du att det många gånger handlar om att privatpersoner åtminstone inte känner till reglerna. Jag tror att det är, det är, det är nog en del av, ja. av utmaningen där. Mm. Att, just att, att liksom sitta och köpa aktier för att egentligen sen sälja är ju det vanliga. Mm. som vad man gör misstag att man, man i viss mån då egentligen kanske, ibland till och med omedvetet, förstår inte att man manipulerar upp aktiekursen med små belopp på köpsidan och så säljer man ett större mängd. Mm. Så får man inte göra. Nej. Det, det är inte okej. Okay. Så Skulle det behövas mer liksom, information? Det här är tillåtet, det här är inte tillåtet. Jag tror det. Jag man... tror att det skulle behövas. När vi frågade tidigare om vad som har hänt över de senaste mm. uh, 20 åren som vi har varit i branschen, så jag menar, vi har vi ju haft en of ofattbar regleringstsunami av liksom, ny reglering, tuffare reglering. Både MAR, market abuse regulation, mm. och Mifid mm. 2 regulation och så vidare. Så, så jag tror nog att det är många placerade där ute som inte riktigt vet hur Tuff den regleringen är. Glöm ja. mera utbildning på den fronten. Det mm. mm. kunde kanske vi kanske göra tillsammans? Det får vi definitivt ta. Mm. Precis. Ja. Nej, men, och det vet jag att det finns ett behov av det. Uh, men det har ju också blivit bättre tack vare de här uh, regulationerna. Om man bara tar för, för 20 år sedan, så, uh, då skedde det ju mycket mer ineffektiv prishandel, vilket i slutändan ändå drabbade alla investerare. Men uh, utbildning behövs, så mm. att det får vi, vi ta med oss och lägga in i to-do-listen. Absolut. Mm. absolut. Men, men också tillbaka på uh, de, de här liksom, uh, robotarna. Anonym handel är ju någonting som ökar och uh, nu har ju Nasdaq infört det på OMXS30-bolagen uh, för några månader sedan, någon månad sedan. Mm. Det här har ju inte tagits emot så väl bland privatinvesterarna. Berätta gärna lite vad var syftet bakom och, och varför och i vilken riktning går det här framåt? Just Det och det är väldigt kontroversiellt för att jag menar, börs, börshandeln uh, står ju för transparent synlig handel. Det är, ja. ju, det är ju konceptet, att man ska liksom se vad som finns i orderboken på båda sidor. Och Den här anonymiteten nu, det gäller ju fondkommissionärens ID, ja. det vill säga vilken fondkommissionär efter att en handel har skett, vem var det som köpte H&M X stycken och vem var det som sålde? Och, och där har vi ju haft en modell som på de nordiska marknaderna, som vi alltid har haft det. vi har varit mer transparenta än någon annan börs i Europa. Mm. Och mer transparenta än någon annan alternativ handelsplats. Mm. På samma sätt. Och, och de handlar ju också våra aktier. Så vi har liksom haft en marknad där du ser mycket bättre att okej, okay, nu sker det mycket handel i H&M och det är say, Carnegie som köper massivt och det är Nordnets kunder som säljer. Mm. Det är ju inte Carnegie själv eller Nordnet själv som handlar, eller hur? Vanligtvis. Nej. Nej. Utan det är kunderna. Mm. Men det ger en viss, liksom, kanske indikation. Det ja, är lite att, privatpersoners Nordnet. Precis. Och... Att det är en institutionell kund kanske som köper stort via Carnegie och det är någon pri privat placerare i större mängder som säljer. Uh, och Det här är ju något som placerare i alla tider har tagit lite rygg på. Mm. Ja. Och, uh, och vi har varit mer transparenta än någon annan handelsplats och vi har kommit till en punkt var det fungerar inte att vi är mer transparenta än andra handelsplatser. Och Vi liksom sticker ut i form av den europeiska standarden. Mm. Varför inte? Och det är bra att fortsätta vara den som står för transparens? Precis, men problemet är det att när en fondkommissionär då har kundens order och ska göra best execution, göra bästa möjliga utfall av den affären. Och det finns andra placerare på basen av den här visibiliteten mm. som avviker från andra marknadsplatser, kan ta rygg på det. Kan mm. göra vinst på det, att de ser vad du håller på med som fondkommissionär för din kunds ja. Så det är varken i den här fondkommissionärens intresse eller kundens intresse mm. att så sker. Och vi kom till en punkt där det här började sticka ut, för att vi hade då introducerat för en del år sedan en här frivillig anonymitet. Ja. Att I synnerhet de här som är liksom handlar i egen räkning, de här högfrekvenshandlarna, som inte har kunder, utan det är deras egen bok som handlar. Och för dem att gå in i ett pokerspel där du lägger dina kort på bordet och alla andra håller dem för sig, så fungerar ju inte, i synnerhet när alla vet att det är en typ Hudson River-trading som handlar för sig själv. Mm och inte för kunder, så då är det ju en klar signal, vad håller de på med? Mm. Så vi kom till den där punkten, att vi måste göra någonting. Och, och det där. Och då valde vi den här linjen, att i S30-aktier ja. i Sverige och för H25 i Helsingfors och C25 i Köpenhamn så inför vi full anonymitet för att definitivt skydda marknaden från det att det, det inte fungerar med sån här delvis transparens och icke delvis. Och det, är, det är ledsamt. Och samtidigt är vi, liksom, det, vi är den sista som ger in i form av att mer transparens är i och för sig bättre. Mm. Men den här idén om att du är den enda som sätter i pokerspel dina kort på bordet och alla andra håller dem i handen. Så mm. Det är inte heller bra för den som sätter korten på bordet. Nej, precis. Och den, eh... Upplever du att du får någon förståelse för den här förklaringen att det inte gynnar varken kund eller... Eh. Alltså det gynnar ju en del spelare som kan... Liksom, på basen av den där idén har kunnat liksom mm. analysera mm. att vad efterfrågeutbud är. Efterfrågan utbudet, balansen mm. i en aktie. Och när du ser att, så att säga, någon fondkommissionär slutar köpa en aktie så finns det en sannolikhet att aktiekursen går ner och så vidare. Så det är ju liksom för de här dagshandlarna har det varit liksom en information som är bättre att ha än att inte ha. Och det är väl från dem kommit? Det, det, marken, det, är, det är definitivt så. därifrån kritiken kommer. Ja. Jag förstår den fullständigt. Mm. Alltså jag har liksom jobbat som fondkommissionär i över ja. 20 år, så nu, nu förstår jag ju hur de här marknaden fungerar. Mm. Ja, det ritar ju om äh, landskapet lite, men så har det ju alltid gjort också historiskt. Ja. Uh, man behöver anpassa sig efter marknadsförhållandena. Uh, jag, här, jag, jag håller ju med också, det känns precis som du säger, tråkigt att man inte kan bevara den här transparensen. Mm. Mm. Uh, och det kan man ha så många olika åsikter om. Men, ja... Uh, Ja. Det, är, det är intressant att höra måste i alla fall. Komma ihåg att där är också liksom, det, är, det är en del kunder som har utsatts ja. för en sån transparens som inte kanske har varit bra för deras affärers ut mm. utfall. Mm. Eller hur? Det, det är också Så är det ju. Ja. Men är det då också att anta, för man börjar ju på OMXS30-bolagen här i Sverige och motsvarigheten i de andra mm. länderna, för att det är de mest handlade aktierna. Då är det väl en rimlig antagning att det kommer att ske över ett bräde på hela börsen. Det finns inga beslut på det. Nej, och Nej det förstår Jag också. Och jag skulle helst inte vilja gå dit. För att egentligen. Sen den, den, den andra sidan av slanten här är ju också det att om en fondkommissionär, i, i synnerhet i de mindre bolagen, mm. har en stor köporder så är det ju viss mån en marknadsföring för dem att säga att Hej, att, att här mm. i något litet bolag så är vi köpare och vi vill ligga på köpsidan och visa att vi är här en köpare för då ringer andra fondkommissionärer andra ringar in och andra kunder ringer in och säger att hej, att ni, eller chattar in att liksom, hej, ni, har, ni är på köpsidan. Jag kunde ha ett block att sälja. Så det, det är också den informationen som du kan signalera till marknaden och i små bolag tror jag att den har mera värde. Ja just det. För och där och det stora finns bolag inte... har den inte för att S30-volymerna yes, ja. är så stora ja. i alla fall. Likviditeten är naturlig. Precis. Ja. Ja men okej, då förstår jag den. För annars så känns ju det också lite halvlappande om man har lite transparens någonstans men ändå inte på andra ställen. Precis. Men det här är den balansgången som vi tycker att nu är, för, ja. är den rätta att ha. Ja, mm. och det är väl bara att man får anpassa sig efter det och nu kommer det här definiera marknaden. Jag menar, anonymitet infördes ju för, vad kan det vara nu, tio år sedan eller någonting den första gången och det funkar ju än. Så att vi får väl bara fortsätta att följa och bevaka det här och se vad det blir av det. Och Det var ju så att för 20 år sedan så hade vi transparens för fondkommissionärsidén på ordrarna. På varje enskild order? så du kunde Redan vilken. innan affären. Så du kunde titta på liksom balansen no, mellan typ Londonhus och svenska fondkommissionärer. Hur ser orderboken ut i Ericsson? No. Och, och det, var ju direkt liksom, det var ju livsfarligt för marknaden och alla tog ju, ju liksom varandra hur ja. som helst. Men, men det var den liksom punkten vi kom från. att Jättebra transparens är jättebra för alla, men det blir ju ett, det blir ju ett konstigt spel ja. om, om det är redan innan affären i år där boken ja. Men jag tänker också på det där vart vi kommer ifrån. Eh, bara Stockholmsbörsen. Man kommer ju ifrån att ha monopolet en gång i tiden mm. Mm. till att eh, sen öppnades ju upp och konkurrensen kom in. Nu skedde det här 80-90-tal och, och sen har det ju bara liksom successivt ökat. Hur definierar det det Nasdaq vi ser idag som har kommit från 100 procent av marknadsandelen. Nu är det inte Nasdaq, men förgrunden till mm, det. Precis. Uh, hur definierar det er och, och hur ser ni till att ni blir konkurrenskraftiga här i Stockholm? För Nasdaq är ju inte bara ett Stockholmsbaserat bolag utan det är ett globalt med bas i New York. Precis. Och konkurrensen började egentligen med Mifid 2007 ja. och, och då, då i praktiken hade börserna runt om i Europa hade ju 100 procents marknadsandel och i USA hade det ju skett redan tidigare med, med öppen konkurrens. Och nu är vi ju i en situation var det är öppen konkurrens och vi har haft det i 12 år ja. ungefär. Och, och det är ju egentligen jättebra. Mm. Det är egentligen en av orsakerna varför jag vill jobba på börsen. För att jag menar, att vara i en konkurrensutsatt affär mm. eh, håller en vaken dygnet runt. Mm. Du går på tåg. Blir och du bättre. måste försöka vara konkurrenskraftig. Det är klart att vi har blivit så mycket bättre. Vi har utvecklat vår teknik, vi har utvecklat handelsmetoder, ja. ordertyper och så vidare för att hållas med i konkurrensen. Mm. Och, och vi har gjort hyfsat väl ifrån oss. Att i, I den synliga handeln så har vi ungefär 65 procents marknadsandel. Mm. Men det finns ju mycket väldigt mörk handel också efter Mifid 2 med de här Systematic Internalizers. Och Sen har vi i den sydliga handeln har vi alla de här som väldigt få vet om. och Bats och ja. Akis och mm. andra som konkurrerar. Mm. Så konkurrens är bra. Men förklara lite snabbt det här mörka handeln, bara så att lyssnarna hänger med. Ja, alltså Den mörka handeln är ju det som var tidigare så att säga, OTC, ja. bilateral handel, i synnerhet på stora block. Mm. Men i dagens läge så har vi det här systematiken internalisers var en fondkommissionär ställer pris mm. och är sedan redo att göra mängder av aktier på bilateral bas mot en, mot en kund. Exakt. Det här handlar ju i praktiken om, säg en större fondförvaltare som vill ja. kanske köpa en miljon Telia-aktier. Skulle de lägga in en köporder på börsen, då blir det ju liksom, då blir det konstigt. Så ja. Då behöver man lösa det här utanför. Precis. Och det är egentligen det du vill. Ja. Men, och då har trenden varit den... Ja förlåt. ja, förlåt. Är det en anledning då till att ni vill anonymisera så att inte ännu mer av handeln ska flyttas? Typ. Nej, det är egentligen inte, inte, In the, det är inte, inte det, ja. i det här äh. utan Den gamla OTC-handeln handlas väldigt mycket i det som var förut kallades pools och det mm. finns ju ännu kvar. Och sen det är Systematic internalisers. Uh, och det är blockhandel. Men i den här blockhandeln finns väldigt mycket också högfrekvenshandel i dagens mm. läge. Och där görs väldigt mycket små affärer också. Så i princip konkurrerar vi nog med det flödet också. Ja. Mm. Men konkurrensen är ju med andra ord på flera olika nivåer och, och det har ju gynnat marknaden. Lite snabbt, snabb. Du sa att man behöver vara på tåna dygnet runt och jag måste ändå bara ställa frågan. Eh, kommer vi någonsin få se dygnet runt handel på börsen eller finns det ett sådant intresse? Eller går det snarare i andra riktningen? Vill man minimera handelstiden? Det finns... Det, det är en jättebra fråga. För det, finns bo, det finns båda trenderna. Ja. Egentligen i små bolag som har svårt med prisformation och likviditeten så skulle man kunna tänka sig att, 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 att det handlas hela dagen är inte helt perfekt. Utan Man borde försöka hitta den där likviditeten Just i tidpunkter. Därför till exempel har vi ju en intraday-auktion i småbolag, mm. var vi, vi på, i början av eftermiddagen efter lunchdags försöker samla ihop i en auktion, liksom volymer, på samma sätt som vi gör i öppningsauktionen och slutauktionen. Just det. Och det är där ja. den mesta handeln Precis. är koncentrerad. Nu är det men, small Ja. Så, så är vi definitivt på väg mot en, en längre handel. Och det, är ju det, också, det finns intresse att handla till exempel amerikanska aktier ja. under kvällarna ja. och, och det där, och våra nordiska aktier i USA. Så, så där finns nog en press på att, att göra dagen ännu längre. Mm. Alltså man kan få se kanske de väldigt likvida och omsatta aktierna kanske man kan få se en förlängd handelstid. Medan de här då väldigt illikvida, där finns det inget större syfte. för att det blir en ineffektiv... Det blir ineffektiv prisformering. Och, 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 och då, då... Likviditeten är svår att hitta. Så jag tror att, att olika auktionsmodeller under dagen, vad ja. du kör fram likviditeten, så, så är det nånting som vi, jag tror att vi kommer att få se mer av. Och det gjorde ni också i ett antal A-aktier, eller hur? När ni fick ganska stor kritik att skillnaden mellan A och B-aktier i vissa bolag var väldigt stor. Alltså det var stora kursrusningar. Huvudstaden C rusade iväg. Ja, det var, jag inte ja. minns fel så införde ni nog tre gånger om dagen i ja. handel. Ja. Eh, hade man inte kunnat göra det tidigare? Då? För att undvika det att alltså vissa sparare hoppade på det här tåget? Och, och Precis. Det var, det, det, det var, väldigt, det det var väldigt en svår balansgång det där. Mm. För det, det var ju helt uppenbart att det var manipulation. Mm. Eh, samtidigt måste man ju förstå att me mellan de olika aktieserierna på grund av skillnader mellan dem, i synnerhet rösträtt, så ska det finnas en egen prisformation. De kanske ska värderas lite olika. Ja. Men inte 500 procent. skillnad. Men inte 500 procent kanske. Men vad är rätt och vad är fel? Så, så efter det att det här, som egentligen börjar som helt uppenbar manipulation, så, så var det väldigt, det tog det en tid för det vi hade förankrat hur, vilken mekanism vi ska komma in med för att få bukt på det här. Mm. Och det tog lite länge, det, det måste jag medge. Det, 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 mm. Den här svenska förankringen är lite svår för mig som finne. Jag tycker man går in och liksom bang. Men, men det tog en tid. Uh, och, och nu har vi en mekanism, jag tror att den är hyfsat bra. Den är godkänd. Men det var en del placerare som definitivt inte ville ha det. Naturligtvis en del som tycker att vi måste skydda placerarna från det här. Mm. Bolagen tyckte inte om det för att deras, de här mindre handlade aktierna klassas som någon form av B-lag. Mm. Eller hur? Mm, ja. Att de klarar inte av en kontinuerlig handel under dagen, det var, det var, det var svårt. Mm. Men det var många olika uh, va, saker som gjorde att det blev så här. Men, men jag tycker ändå att det är bra för att nu blir det inte de här liknande spekulationsbubblorna över en dag bara. Vi såg ju tiotal sådana förra året. Ja, det var verkligen det... små minibubblor. Det var, det var ja. ju helt galet. Och det var ja. ju också en, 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 en fråga att vi måste ju gå in här för, ja. att, för att också liksom skicka signalen. Och det här som helt uppenbart handlar liksom på helt konstiga nivåer. Ja. För det första som placerar skydd, men också som skydd och de här som på riktigt var där och manipulerade. Att, hej, ni hamnar i finkan om inte ni mm. slutar med det här. Ja. Förstår ni? Det, det, var, liksom, det var jobbigt. Ja. Men jag förstår de att det är här är olagligheter. <laughs> Fattar ni inte Var det återigen så, tror du, att de inte förstod? Eller visste de precis vad de var Att det var olagligt? Jag tror att det fanns, både, jag tror att det fanns lite både och ja. mm. I, i, bland dem. Ja. Intressant. Eh, avslutningsvis, Lauri. Jag tänker att du får gärna spekulera lite. så här. Va, va, Vad tror du kommer hända framåt? Då? Hur vill du att börshandel i allmänhet och Stockholmsbörsen i synnerhet ska liksom utvecklas framåt? Har vi, en, har vi en bra börs idag och, och vilka förbättringar kan man göra framåt så att vi får en ännu bättre? Jag tycker att vi har en bra marknad. Mm. Vi har en bra marknad. Vi har konkurrens i handeln. Den är, den är stenhård. Det är bra. Mm. Uh, vi har en tjänsteplacerare som som man kan säga, jag brukar skoja att vi opererar världens bästa börs. För att faktum är det att när du tittar nu 50 år tillbaka, mm. från liksom tiden efter andra världskriget och, och, och 50-talet framåt från 60-talet, -60 så är Stockholmsbörsen den börs som har levererat den bästa avkastningen av alla världens börser till placerare. Det, det ligger över 8 procent oh. realavkastning i snitt per år. Det är helt ofattbart. Mm. USA ligger långt efter i form av avkastning. Och sen om du tittar 40 år, 20 år, 30 år, till och med 10 år. Sverige ligger jättebra till. Vi har liksom, det är viktigt att när vi levererar en tjänst till de listade bolagen, att de kan komma till marknaden, de kan skaffa kapital. Mm. Så levererar vi också avkastning till placerarna. Mm. Och, och det har vi klarat av att göra. Och, och jag tror att vi klarar av att göra det framledes också. För det fina är ju att vi har haft en fantastisk listnings boom de senaste fyra år. Mm, yeah. Och Vi kommer säkert att få ett okej okay år i år också. Mm. Och det betyder att vi kan hämta nya placeringsobjekt åt placerarna att titta på när bo små bolag kommer in. Och vi har en fin dynamik på First North av spännande, hög risk i och för sig, men mm. bolag som kanske är värda någon dag. Och du kan komma tidigt in. Och, och sånt har vi till exempel inte ens på vår amerikanska marknad. Mm. Bolag i dag, som nu senast Uber och Lyft och så vidare, listar sig väldigt sent nu för tiden på mm. andra håll i världen. Ja, Men i Sverige i synnerhet, nu har vi fått det att fungera i Finland och Danmark också, små bolag kan komma till en publik marknad. Små placerare kan komma tidigt in, mm. och med lite vision om att kanske det här bolaget kommer att ha en avgörande, ett avgörande läkemedel för alzheimer eller någonting clean technology kommer att rädda världen från CO2-utsläpp eller någonting. Mm. Så det finns en fantastisk chans att vara med på de resorna. Det är en fantastisk vision du målar upp. Och Jag håller med dig. Eh, och Det finns ett stort aktieintresse i Sverige, vilket också gör det här till en mer effektiv och fungerande aktiemarknad vi har. Och, och, om Sverige inte... borde vara stolt över det att, att investerarsparkontorna ja, eh, har skapats här. Ja. Och blir vi, kommer att bli, ni får se, Det kommer att bli en benchmark i Europa. Och Nu har den ju redan kopierats till Norge, till Danmark. Och 2020 kommer den i Finland. Just det. Och ISK är liksom en, en fantastisk uppfinning som alla länder borde gå efter för att få fram det att småplacerarna kan komma in i marknaden, mm. få en bra avkastning på sina sparmedel i synnerhet i en nollräntemiljö där du inte får nånting på dina kontopengar på banken. Mm. Så Du måste ta lite risk. Och ISK är ett fantastiskt sätt. Det har ju för förenklat otroligt verktyg. mycket för privatpersoner. Ja, Härligt! Lauri, stort tack för att du kunde gästa oss här i Sparpodden och tack för att du delar dina tankar. Och Så får vi göra den där uppföljningen om fem till tio år se vart vi står någonstans. Just det. Vi kanske hinner pratas innan dess också. Det hoppas jag. jag hoppas jag också. Stort tack Lauri och tack till er som har tittat och lyssnat i vanlig ordning. Har ni frågor och andra funderingar så skjut vidare diskussionen under hashtag Sparpodden så fortsätter vi det där. Tack!